Hallå där ute, mycket välkomna till Centralen där vi sänder i två dagar. Apropå Postnord som ju är ute på en landsomfattande turné. Vi ska säga välkomna till er som är här på Centralen. Vi säger också välkomna till er som tittar på oss via DNs eller Expressens eller Postnords hemsida eller sajter. Ja, det är ju välkomna hit. Det är ingen hemlighet att Postnord har fått en hel del kritik och de ska nu svara på den här kritiken. De ska lägga marken mot örat och lyssna på vad folk har att säga. Och alla de högsta cheferna på Postnord kommer att komma hit och svara på frågor i vår tv-studio som vi har byggt upp här. Och första man för rakning, Mattias Grimmel. Hej. Välkommen hit. Tack, du är alldeles ny på jobbet. Ja, men visst är det. Börjar på fredag här, tror du. Ja, ja, spännande. Ny produktionschef. Produktionschef, vad gör man då då? Då ansvarar man för all produktion, alla leveranser och alla våra varor och försändelser runt om i hela Sverige. Och vad säger du om den här turnén då? Ni började i Borlänge 9 april ja. Och slutar i Umeå den 16 juni. Stämmer gott. 21 platser på 42 dagar. Det har varit intensivt men extremt lärorikt. Jag har själv varit med i Norrköping, Helsingborg, Eskilstuna, nu här och sen ett par orter till. Ja. Det är ju ingen hemlighet att Postnord har fått mycket kritik. Mm. Det har varit brev som inte kommer fram, som kommer sent. Det är trasiga paket. Det är de här Kina-paketen. Ja. Dålig service i landsbygden tycker en del. Ligger det något i, eller vad säger folk när de kommer ut på den här turnén då? Alltså det är ganska blandat, absolut. Vi har haft våra utmaningar, har bitvis ett antal utmaningar och de jobbar vi jättehårt med att komma till rätta med. Men vi får också mycket sympati där ute att min brevbärare Bosse fungerar alldeles utmärkt och jag har själv inte upplevt, men jag har läst att det har varit problem. Men det har rekordlågt förtroende ute hos allmänheten. Det är, så är det. Och vi måste förtjäna ett förtroende och det innebär också att vi måste jobba väldigt hårt med att ta tillbaka det genom att leverera det vi lovar. Vad är det som tror du som gör att förtroendet har sjunkit då från vanligt folk? Nej, men alltså, man har ju naturligtvis haft en bild och vi har ju till och med ett ordspråk som ett brev på posten. Och någonstans så har vi ju haft utmaningar historiskt både med att leverera tid och kvalitet. Och det måste vi jobba tillbaka. Vi måste återvinna förtroendet genom att leverera det vi lovar. Ja. Vi ska få träffa en kille som är din, eller var din kollega i alla fall. Han jobbar på Posten i många år. Han heter Rolf Persson, han bor i Älvdalen. Och han har ilsknat till på sin gamla arbetsgivare. Mm. För han har inte fått brev som han ville. Här har vi våra små grisar nu. Det är Lisa och Sluggo. Ja, jag heter Rolf Persson och jag är före detta postiljon. Har börjat med småjordbruk. Man kallar det då för att man heter en månskensbonde. Och jag bor alltså 2 mil norr om Älvdalen. Där har vi våra djur. 5 kor, 55 höns, 2 får, 1 kalv och 2 grisar. Och sen har vi 2 små kycklingar. Vi skickar post ganska mycket då, i och med att vi har kontakt med de här myndigheterna, Länsstyrelsen, Jordbruksverket. Vi skickade 3 brev till Länsstyrelsen. Inget brev kom fram. Folk kan ju hamna i kronofogden. Du kan ju hamna i betalningsanmärkningar. Det här är allvarliga saker, är det. Den 17 maj. Då skulle jag tömma brevlådan och vad får jag se? Där ligger ett brev till Åsens kraftstation. Det har de bara lagt i min brevlåda. Så då får man ju till att börja bli brevbärare själv igen. Och försöka luska ut vem ska ha det här. Så jag anser att snart får Postnord börja betala mig för att jag är brevbärare åt dem. Det känns ju ledsamt det här. När man har varit med och jobbat inom posten då och vet vad det var som gällde helt enkelt. Gjorde man för många fel, då var det bara att packa ryggsäcken och gå därifrån. Och kom chefen, hörru du Rolf, så där gör man inte. Hur är det möjligt att så här mycket brev kan komma bort på så kort tid? Ja du, Mattias, vad säger du till Rolf? Nej, men alltså det är bara beklagar naturligtvis den situationen Rolf har haft. Och han är ju inte ensam, det har varit flera som har haft de här utmaningarna. Men 3 brev som kommer bort? Ja, och det finns ju naturligtvis ett antal förklaringar till det. Men det som är väldigt, väldigt viktigt här är att alltså, i all väsentlighet så
delar vi ut 5-7 miljoner brev varje dag till 5 miljoner hushåll, och i all väsentlighet kommer det här fram. Hur många brev kommer fram då? Ja, alltså vi, man ser, från årsskiftet här nu så har vi en ny lagstiftning som säger att 95% ska komma fram efter 2 dagar. Det levererar vi på. Vi levererar över det målet ganska rejält. Men vi är inte nöjda med det, utan vår ambition är att ta oss tillbaka som ett brev på posten. Men du, hur många försvinner helt och hållet då? Det är väldigt, han har fått 3 här, det låter ju helt otroligt. Och det är väldigt, väldigt svårt. Brev i sig är ju inte en spårbar försändelse. Så att vi har inte riktigt den faktan hur många som försvinner. Men det är en väldigt, väldigt liten andel. Vi vet att huvuddelen är framme efter 3-5 dagar. Du, är servicen sämre på landsbygden som i Älvdalen här? Nej, alltså vi har lantbrevbärare som gör ett fantastiskt jobb varenda dag, året runt. Så det vill jag verkligen säga, att vi är överallt i hela Sverige varje dag. Ja. Kan du lova någon bättring för Rolf då? Ja, vi kommer fokusera väldigt, väldigt hårt här nu på att skapa bättre förutsättningar för brevbärarna i den nya strukturen nu som vi har precis lanserat internt. Det handlar om att se till att vi har både fler händer och fötter som gör det jobbet som behöver göras. Vi ser till att infrastrukturen fungerar runt, att vi har nya bra bilar som inte står på verkstäder. Så det är ganska stora investeringar som görs både på brevsidan och på logistiksidan för att klara av att leverera. Mm. För Rolf är ju ingen gnällspik, han vet ju vad det handlar om, för han har jobbat som brevbärare i många, många år. Ja, och med all respekt för det jobb han har gjort under hela den här tiden. Ja, kan han få betalt om han sa det lite? Men du säger en bra sak, Lena, därför vi söker 3000 extra anställda, och det är kanske inte bara till Rolf här, utan till ungdomar och andra som vill ha extra jobb. Så att, absolut, vi behöver arbetskraft. Är det lätt att få arbetskraft då? Ja, det är, vågar påstå, inte speciellt svårt. Har du ett B-körkort och har du förmågan att prata svenska för invandrare på den nivån, så kan du bli erbjuden ett jobb. Okej. Vi ska träffa ytterligare en av dina kollegor här som började som sin bana som brevbärare i Västerås. Så nu har han avancerat till Årsta. Vi ska säga välkommen hit till Bosse Andersson. Bosse, jag tror att du får en liten applåd också här. Ja. Tack, tack. Tjena Bosse. Hej, hej. Du får ställa dig bredvid Mattias där borta, ja. Ska vi se. Du började som brevbärare, men vad är du nu då för någonting? Ja, nu är jag terminalarbetare på Årsta terminal. Ja, vad gör du där då? Ja, jag håller på med utbildningar, jag håller på med lite guidning och såna här saker. Ja. Ja. Hur länge har du jobbat på posten? Sedan 1974. Oj, oj, oj. Och Mattias, första dagen på jobbet idag? Ja. Det är lite skillnad. Lite skillnad, ja. Vad är den största förändringen, Bosse, sedan du började på posten? Ja, alltså, förändringen har ju blivit att vi har ju fått mer och mer maskin. Och det mesta av posten går genom maskiner idag. Ja. Men förr då stod ni och sorterade i lådor och fack och så där. Jajamensan. Gör ni inte det längre? Det, om man säger det, är mycket, mycket mindre än vad det har varit förr. Utan huvuddelen av all post, det går i maskin. Ja. Ja. Men du, nu var ju er kollega Rolf Persson i Älvdalen, han var ju sur för att tre brev hade kommit bort. Ja. Hur vanligt är det? Ja, det är ju beklagligt att det händer, men alltså ofta så finns det en orsak till det här, och jag kommer att komma in på det lite längre fram när det gäller adressering. Du, för att när man stoppar ett brev i brevlådan så tänker man bara, det är magi, det kommer fram dagen efter till någon. Ja. Men det är inte riktigt så. Ja, det är magi, men det är alltså 18 händer som rör vid brevet för att vi ska kunna leverera det från brevlåda till hemmet. Nu har jag ordnat 18 händer till dig här, eller 36 händer, men 18 stycken station. Följ med här, Bosse, ska vi visa. Tack. Publiken, hur brevets väg ifrån, vad är det i det här fallet då? Var är det postat? Vi är i Ystad. Ystad? Ja, bara så att du vet. Jajamän. Så går jag framför dig. Ystad, och det ska till vad då? Och det här ska till Nacka. Vi får se här. Ska vi se här. Sven Johansson, Kungsgatan i Nacka. Ja, vad händer då i Ystad när du lägger på brevet här? Jo, då lägger jag det på brevlådan här. Ja. Ja. Och den här mannen då, han är den som tömmer lådan. Okej. Och då är det som så att då åker han vidare till en samlingspunkt i Ystad. Har vi det här? Och där har vi samlingspunkten. Det är han nummer 2. Ja. Ja. Och här har vi också en som har C-kort och får alltså köra lastbil. Ja. Hon tar det här brevet vidare till Malmö. Till Malmö? Ja. Det tredje handen är? Ja. Och det här... Mannen, han jobbar då på kajen i Malmö, ja. Och han ser till så att brevet kommer in till en sorteringsmaskin. Ja, och är fortfarande i Malmö? Jajamän, ja. Vi är Malmö. Och han sorterar då? Eller nej, maskinen sorterar. Utan han ska se till att stoppa in det här i en maskin. Vi måste kunna stämpla frimärket och vi ska läsa lite adresser. Okay. Och sen sätta på en sorteringsmaskin. Så ni kollar att det är frimärke på? Alltså? Ja. Ja, bra. Japp.
Ja, annars blir det väldigt billigt. Ja. Då är det som så att den här damen då, hon har då hand om att se till att posten kommer ifrån maskinen tillbaks ja. Ut till kajen. Ja. Ja, och det var fjärde va? Ja, ja. Femte? Ja. Nu har vi grejerna ute på kajen igen här. I Malmö? I Malmö. Ja. Och Malmö kommer nu att transportera det här till tågen. Ja. Och där har vi tågen. Ja. Ja. På tåget ja. Så kommer det här att lämnas i en låda som sedan tas upp till Stockholm. Ja. Och nu kommer vi upp till Stockholm. Har du, jag vet inte hur många, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 är vi nu va? Ja. Ja. Nu är vi i ett ställe som heter Rosersberg. Ja, ja. Och, då är vi i Stockholm helt plötsligt då. Jajamän, ja. Norra Storstockholm. Ja. Och det är en hypermodern terminal där ja. Vi kör in med tågen i terminal. Okej. Okay. Och det som händer nu det är att en truckförare kommer att lossa det här tåget och transportera det ja. Till kajen på Rosersberg. Nu ja. Har vi en chaufför som brinner av intresse ja. Och får det här ifrån Rosersberg till Årst. Okej. Okay. Och hur transporteras det där? Med lastbil då? Det är med lastbil. Okej, okay. ja. Okej. Okay. Och nu har vi en personal då ifrån Årsta som ja. Står vid kajen och tar hand om det här. Ja. Hans uppgift är nu att få in det här till en sorteringsmaskin. Då kommer det till sorteringsmaskinen. Och så ser en sån ut alltså. Ja. Jag hade föreställt mig något helt annat. Ja, det hade nog jag också. Ja. Ja. Det vi gör nu i det här stadiet ja. Det är att förvandla postnumret lite grann till ett dataprogram alltså, så att säga, så att vi ska kunna fortsätta att sortera det här brevet. Herregud, vilken vi sorterar. Ja. Ja, då får vi lämna ja. Över det till en hemman. Och då är vi i Årsta fortfarande? Vi är i Årsta ja. Fortfarande. Ja. Och nu gör vi någonting att vi förädlar posten. Man lägger den i ordning där brevbäraren går. Ja, okej. Okay, ja, okay. Så att det ska vara fatta, schysst. Ja. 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 Mm. Och nästa steg? Och då fortsätter vi här. Ja. Här har vi den som har uppgiften att se till att det här brevet kommer ut på kajen igen okay. ifrån Årsta. Det är mycket alltså. Kajer i posten. Ja, det ja, är mycket ja, till. Ja. Det är där bilarna ja. Hamnar. Ja, just det. Ja. Så nu får vi ta och flytta över till kajen på Årsta. Ja. Nu är det sista chansen här ja. Att göra någonting åt det på Årsta om vi skulle behöva göra det. Ja. För nu kommer han att lämna ifrån sig brevet till chauffören som kör till Nacka och det ja. Är en lastbil. Okej, okay. ja. Okej. Okay. Och då är det kollat adressen och frimärket och allting? Ja, ja, ja. Men allting är tippt ja. Med ja. Det här brevet. Ja. Ja. Nu kommer ja. Chauffören fram till Nacka. Ja. Och då tar en emot det då, som jobbar på... Det är den på... 17:e handen som tar ja. Brevet här nu. Ja. Och det är ju den som jobbar då på kajen i Nacka så ja. Att säga. Och fördela posten till rätt brevbärare ja. Inne i kontoret. Okej. Okay. Och titta, här har vi brevbäraren. Det är själva brevbäraren. Ja. Och det är hon som delar ut brevet ja. Alltså. Det är den 18:e handen. 18:e Hur känns handen. Det som Kurt Olsson skulle ha sagt? Att det gick ja. Det är otroligt. Ja men det är ju fantastiskt. 18 händer. Ja, och Lennart. Ska vi ser vi de här? Jag ska se om Morgan har någon koll på... Titta på alla de här. Kom här, Bosse. Här har vi alla de 18 som har gjort det möjligt att skicka det här brevet. Var kan det gå snett? Var går det ofta snett då, om vi Bosse? Säger så här att alla länkar i den här kedjan är ja. Viktiga. Ja. Ja. Och vi jobbar ju enligt att det ska inte gå snett. Nej, men vad går det ofta snett om det går snett? Om vi säger så här, det finns två saker som jag skulle vilja ta fram. Och det ja. Är faktiskt innan vi postar brev. Ja. Det är att har vi en korrekt adressering? Ja. Eller är det ett emballaget helt ja. Okej? Det är alltså de som postar breven som du gör. Men ja. ni gör aldrig fel alltså? Aldrig. Aldrig, nej, det är bra. Nej. Det är bra. Det är ju väldigt bra. Det är ju fantastiskt ödmjukt. Men det går snett ibland. Ja, absolut. Och det ska vi komma tillbaka till. Du får ställa brev Mattias. Vad säger du Mattias? Det här? Det var ju ett ganska stort maskineri det här. Ja, men det är komplext och jag har stor respekt för det här. Det är en viktig del i processen. Vi ska ja. Se till att göra det här varenda dag. Och det är så här, vi blir ju aldrig bättre än sista dygnets leverans. Så har du 5 miljoner brev varje dag? Mellan 5 och 7 miljoner. Och ändå har det gått ner väldigt mycket. Ja, så att, ja. Och det sjunker fortfarande. Ja. Vi pratar om hur man ska
frankera hur man ska skriva en adress. Vi ska lära oss det nu, Bosse. Ja. Då har jag två brev här. Ett som är riktigt gjort och ett som är mindre riktigt gjort. Ja. Ska vi börja med den dåliga brevet då? Då har vi det här. Det som är mindre bra med det här då, det är ju det att adressen, den ska ju bestå utav tre rader. Ja. Den här adressen, det gör ju den här adressen. Ja, men det är som så att namnet, efter namnet kommer en blank rad och så kommer det två rader till. Mm. Det gör att maskinen är inte lika observant på det som en adress. Så vad, vad tror maskinen här då? Han tror att det... Den läser inte det där överhuvudtaget, utan den kommer att läsa avsändaren. Och så har du avsändaren här uppe? Va? Ja, och då kommer posten tillbaks till den som man skickar. Ska den inte vara här uppe? Nej. Men jag får brev från banken och från myndigheter, och då har de också sin adress avsändare där. Jag vet, tyvärr, så är det så. Ja. Men om vi säger, du har ett korrekt där som vi kan få visa hur det, hur det ska se ut. Ska vi göra det? Ja, gärna. Så har vi det här. Så det där, här, så här ska ett riktigt adresserat brev se ut. Det här är svårt att misslyckas med. Ja. Vad är det som är bra med det här då? Därför att vi har avsändaren på baksidan. Just det, då vänder jag på det här. Så. Ja. Här står det. Ja. Och det här, det gör ju att det blir mycket, mycket enklare för våra maskiner att hitta en adress. Man ska alltid skriva avsändaren på baksidan. Ja, vi önskar ju det, ja. Och är det så att alla som skickar ett brev till Bosse Andersson här nu då i Årsta får en kopp kaffe? Absolut, det ska jag se till. Jag har kaffemaskin på jobbet. Ja, det är bra. Tack så mycket, Bosse. Ja. Nu ska vi se här vad vi ska göra. Vi ska lyssna på en... vi skulle lyssna på en röst ifrån Mikaela här som har skickat ett brev. Vi ska se vad hon säger här. Hörde inte det där? Nej. För 7-8 år sedan så skickade jag ett handgjort födelsedagskort till mitt gudbarn i Stockholm. Och det har fortfarande inte kommit fram. Så det jag undrar helt enkelt är, när kommer det att komma fram? Får komma fram till bordet här. Ja. Ja, vad säger du, Mattias? Ja, sju år. Det är lång tid. Ja. Med stor sannolikhet så är det här utdelat någon annanstans. Så är det väldigt svårt att tro att det bara har försvunnit. Ja, det har jag också. Hur ofta händer det? Ytterst sällan att det bara försvinner. Utan det är ju, vi brukar ju liksom förr eller senare se vart någonstans i kedjan det kan ha gått fel. Mm. Vi ska höra en ny röst här. Ove Lundqvist, jag tror han är från Örebro. Han säger så här. Min fråga till er. Varför har ni inte en mänskligare hantering av stavningen på namn på försändelser? Det blir ett problem för mig som heter Lundqvist och det skickas med Q istället för K. Vilket gör att jag inte kan hämta ut paketet. Jag skulle vilja se en annan hantering av det här. Ja, vad säger herrarna om det här? En mänsklig hantering av breven? Det är ju mycket en säkerhetsrelaterad fråga också. Framförallt om man pratar godsförsändelser där vi ska ha en ID-kontroll och se att det verkligen är du som har beställt som ska hämta ut. När det gäller just stavningen så ja, på ett vanligt brev är det ju lite annorlunda. Ja, men alltså, avsändaren bör ju ha den korrekta stavningen när man skickar iväg en försändelse. Ja. Men finns det aldrig någon mänsklig människa som tittar så här på brevet och säger ja, det här ska till Bosse Andersson, han bor nog i Årsta? Eller, ja. Är det ingen mänsklig någon gång som tittar på ett brev? Nej, alltså om den posten som maskin sorteras, det kan jag säga att där har vi inget mänskligt öga som kontrollerar det här, utan det är ju maskinen. Men ni skryter ju själva om att ni är så duktiga på detektivarbete och nästan alla brev kommer fram. Absolut, men då pratar vi om de försändelserna som maskinerna inte har klarat av och sorterat. Ja. Ja, de hamnar då i en speciellt ställe i maskin där de här gamla postisarna får gå och gräva i och försöka hitta då de rätta adressen. Ja. Bosse, det var trevligt att ha det här. Du får gå hem till Årsta nu och så kommer du få en massa brev och så får du sätta på kaffekokaren. Det kommer jag göra. Ja, det är bra. Tusen tack. Tack så bra. Tack. Vi ska, efter Bosse ska vi... Tack så bra, Bosse. Tack. Vi ska kalla in nästa gäst som är en kille som heter Marcus Wennerlund. Var är du, Marcus? Tjena, Marcus. Här är jag. Hej, Marcus. Kom här, ska du se. Tjena. Trevligt att se dig här. Hej. Du är en mästare på fiska, har jag förstått. Du ska få en applåd här också. Tack. Du får ställa bredvid Mattias där borta. Tjena.
Du, Marcus, det hände ju någonting för dig. Vad gjorde du? Du beställde ett fiskespö på nätet. Ja, precis. Ja. Jag beställde ett Sankt Croix-spö. Odelat. Ja. Men när jag kom fram var det plötsligt tvådelat. Oj, det var inte bra. Nej. Det var helt enkelt sönder. Jajamensan, det var avbrutet på mitten. Och det där är ett ganska avancerat spö. Ja, alltså det kostar nästan uppåt en 4 000 kronor. Oj. Ja. Hur kände du när det här paketet kom i två delar då? Nej, alltså jag hade vissa aningar. Dels så var det nästan 20 dagar försenat. Ja. Men det var inte riktigt den upplevelse jag hade hoppats på. Nej, du blev kraftigt besviken förstår jag. Ja, tyvärr. Ja, Mattias, vad säger du om det? Nej, men alltså det är jättebeklagligt. Dels att Marcus har fått vänta så länge som han fick och dessutom att han fick spöet brutet i två delar. Ja. Fel kan alltid hända, saker kan alltid gå sönder. Vi som leverantör måste ju naturligtvis ta ansvar för det. Ja. Det som, men Mattias, eller Marcus, du hade du berättade det här på Facebook. Vad hände då? Nej, alltså jag delade det i en grupp som heter Svenska Gäddfiskare på Facebook. Och det var ju många som liksom, var tråkigt för det, och då var det en kille som frågade om jag hade Swish. Och svarade jag, och efter en del diskussion så gav han mig ett bidrag till ett nytt spö. Ja. Men så frågade han, är det okej om jag lägger ut ditt nummer? Ja, sa jag, gärna om du vill liksom. Så jag fick ihop det så att jag kunde köpa mig ett nytt spö från den gruppen som heter Svenska Gäddfiskare. Och då kom det paketet fram i en del. Jag åkte faktiskt och köpte det. Du litar inte på Postnord där alltså? Nej. Nej, vad säger du om det då, Mattias? Nej, men alltså situationen är ju beklaglig naturligtvis. Ja. Marcus har ju blivit besviken och vi har inte lyckats leverera det löftet som vi har givit. Vi måste naturligtvis ta ansvar för det, lyssna och åtgärda framförallt så vi inte gör om samma typ av misstag fler gånger. Har du fått någon ersättning eller någonting, eller någon gest ifrån Postnord då? Nej, det har jag inte fått. Jag har fått ett brev där det stod, vi kommer inte ge någon ersättning. Vad sa du? Jag fick ett brev där de sa, nej, vi kommer inte ge någon ersättning. Nej. Men är det så, Mattias, att man bara viftar bort 4 000 kronor? Du fick betala det där spöet också, eller? Ja. Så 4 000 kronor i sjön, helt enkelt? Ja, ungefär. Ja, det låter inte klokt. Ja, nej, så är det ju utifrån perspektivet. Om man nu har emballerat dåligt, men i det här fallet när jag själv personligen gått in och tittat i ärendet så har vi kunnat konstatera att dessvärre så har vi inte gjort det vi har skulle att göra. Nej. Det som är viktigt att komma ihåg i en sån här process är att man emballerar, alltså man packar sitt paket ordentligt så att man inte bara skickar en lös vara i. Nu har vi kunnat konstatera att jag och Marcus gjort det här. Så att jag skulle Lennart med ditt samtycke här faktiskt i livesändning vilja och Postnords vägnar verkligen be om ursäkt för det stöket som du har blivit drabbad av. Du tappade en fiskesäsong nästan utifrån det här perspektivet. Och också vill jag överlämna ett presentkort på samma summa som paketet hade. Oj. Stort tack Marcus för att du verkligen har gett oss feedbacken och att du har varit så tålmodig som du har varit. Och du har mitt löfte att vi ska göra allt vad vi kan för att se till att undvika sånt här händer framöver. Ja, bra. Har du gjort en god gärning där, Marcus? Ja, du har fått Postnord att röra på sig. Ja. Ja. Hur är det med fisket då? Jo då, det rullar på. Vad får du på ditt spö? Gädda framförallt. Är det gädda? Jaha. Ja. Men den är ganska mycket ben i den. Ja, jag släpper tillbaka all fisk. Catch and release 100%. Jaha du. Men var fiskar du någonstans då? I Stockholms skärgård. Jag bor i Vaxholm. Så det... Vad är den största fisken i år då? I år? Ja. Ja, jag har inte fiskat så mycket i år, men upp mot en 6 kilo kanske. Ja. Hur står du på stranden och fiskar, eller har du båt? Och... Både och. Ja. Mestadels från båt. Ja. Och det nappar bra? Ja. Men är det så varmt som det är nu, nappar det väl inte så bra va? Ja. Hittar man rätt så fungerar det bra. Ska det inte regna lite grann har jag en känsla av när man fiskar? Ja. Ja, kanske det. Ja, det är så. Tack så mycket Marcus för att du kom hit och berättade om det här och lycka till med fisket i fortsättningen. Tack så mycket. Tack för att vi kom. Och då ska vi ta oss till Göteborg och höra en röst därifrån. Det är bra. Tack. Och jag har ett paket som har varit på en lastbil i en vecka nu. Så jag undrar mest, hur lång tid kan lastbilen köra runt med mitt paket? Ja, det var en röst från Helsingborg det här. En vecka.
vecka har det varit på lastbil. Hur länge kan man en lastbil köra omkring med ett paket? Ja, alltså ett par timmar ska det göras då. Ja. Någonstans här så har det ju naturligtvis i det här fallet gått fel. Om det sen har varit teknikrelaterat eller om det har varit annat, det kan jag inte svara på. Men som vi hade i brevets gång här, lastbilarna går ju mellan olika depåer och terminaler. Ja. Och det är oftast inte mer än 4-5 timmar. Men förmodligen så finns det inte på någon lastbil utan finns någon annanstans. Så kan det vara, det kan ha lastats av och inte på något sätt skannats vidare i nästa del i processen. Men kan man tappa hoppet när det har varit 7 dagar? Är det förmodligen borta då eller? Alltså väldigt få av våra både paket och brev försvinner. Vi hittar dem. Ganska ofta så kan vi se att exempelvis att adresskortet har fallit av. Ja. Och det är klart att då helt plötsligt har vi ett oidentifierat paket och då måste vi hantera det precis på samma sätt som Bosse sa, på ett speciellt sätt även på paketsidan. Ja. Okej. Vi lämnar detta nu och så ska vi ta och hälsa nästa gäst välkommen hit. Och han är en man som jag har sett ofta i tv och han gillar livets goda. Han heter Edvard Blom. En applåd för honom. Tjena Edvard. Hej. Hej du. Välkommen. Tack så mycket. Du får knöra in bredvid Mattias där. Hej Edvard. Välkommen. Hur är det med, hur är ditt förhållande Edvard till Postnord? Ja, det är väl inte särskilt bra tyvärr. Det är en fnurra på tråden helt enkelt. Gamla fina posten tyckte jag om när det begav sig när det var Postverket. Men Postnord och jag har nog inte kommit helt rätt i vårt förhållande. Och det stora problemet är ju det här att jag tycker att det är så mycket lögner. Vi arbetar ju då hemifrån, vi har vårt kontor hemma i ett vanligt lägenhet och får paket flera varje dag. Ungefär varannan gång så levereras de inte hem fast det är betalt och de skulle levereras hem. Och då får vi en liten avi där det står, vi har sökt er men ni var tyvärr inte hemma. Och då har vi ju bevisligen varit hemma hela dagen, alltså alltid de tider de varit, så det är ju fullständig lögn. Och ibland är det verkligen 100% bara att det finns ingen som helst skäl varför de inte kommit. Ibland kan det vara att de inte haft vår portkod. Men då borde de ju skriva istället avi där det står, vi har sökt dig men vi hade ingen portkod och idiotiskt nog så kan vi öppna med postkoden när vi lämnar små kuvert. Men när vi har paketen använder vi inte den koden utan då kommer vi inte in. Nej. Men det står inte, då använder man samma formulering att vi har sökt och ni är inte hemma. Man blir så förbannad när man varit hemma en hel dag, ibland kanske man till och med väntar på paketet. Och för mig är ju det här, jag jobbar i näringen, det är mitt företag, det kommer prover på drycker och sånt jag måste prova samma dag. Och då hjälper det inte att det står om jag ska ge smakutlåtan och de sen ska börja någon produktion med någonting någonstans. Och så kommer det, nej, nu får du hämta den på ICA om 3 dagar. Eller det kommer böcker på 50 kilo, det kan inte jag bära från ICA. Utan jag får ju alltid betala för en taxi och ta varorna från ICA. Det blir 3 dagars försening och så får jag betala en taxiresa. Så för yrkesmässigt blir det väldigt besvärligt. Och hela den här idén med distanshandel blir ju helt meningslös. Det är ju lättare att gå och handla på närmsta butik än gå längre bort till ICA och hämta ut det. Om man bor i stan. Men det kan inte vara så då, Edvard, att du har inte hört det, att du har satt på någon kaffemaskin eller varit på toaletten när de ringer på, eller? Alltså, jag kan inte ta bort något sånt, men jag har inte varit med om någon annan någonsin som är. Då måste det vara att de knackar väldigt, väldigt försiktigt, liksom tippar som små tomtar. Eller att de inte hinner vänta mer än 10 sekunder och sen springer iväg. Fast jag har inte hört något öppnat. Nej, inte här. Så det, ja, om de går dit och inte knackar, tycker att om man inte har en ringklocka utan så klarar de inte av att nå själva knackgrejen. De kanske dvärgar allihopa och inte når upp, men då kunde de ju banka, men de kanske inte har några armar. Ja, vad vet jag, men uppenbart så... Ja, jag tror, du är upprörd, helt enkelt. Jag tror att de helt enkelt blåser mig varenda gång. Jag tror de tänker, det där är en vanlig lägenhet, personen är nog på jobbet, de kommer ändå antagligen inte öppnas, vi prioriterar bort dem och så skriver vi en lapp där vi ljuger och låtsas att vi varit här. Det är, Edvard, det är en väldigt hård anklagelse. Jag har aldrig anklagat ett företag så hårt för någonting. Men det har varit så många gånger så jag kan inte säga annat än att det är regelrätta lögner som förekommer. Okej, ska vi låta Mattias svara? Vad säger du om den här salvan? Ja, men alltså, det har ju varit i media, det är ju inte bara du som har haft problem med det, utan det är ju andra som har haft utmaningar också. Och just det där enskilda fallet har inte alla detaljer. Men det som vi kan konstatera är, historiskt när det var dolt nummer som vi hade så var det många som inte valde faktiskt att svara. Så det har vi ändrat. Det vi också har justerat efter feedback vi har fått, det är ju faktumet har vi eller har vi inte varit där. Och på handdatorn som chauffören har så kan man nu när man är framme trycka ner en liten GPS-tagg, vilket innebär att då är man, då kan vi åtminstone påvisa att jo, vi har varit på dörren. Sen är nästa fråga då, har man ringt, har man öppnat? Det finns säkert en pamflett av orsaker till varför. Det jag vill däremot lyfta fram är att det finns ingen vinst för oss att inte dela ut paketet. Det som händer är nämligen att chauffören måste åka tillbaka.
Det innebär en extra körning till ett ombud, vilket driver pengar. Sen måste vi betala ombudet pengar för hanteringen, vilket innebär att det här paketet blir ju vår marginal extremt liten på. Så ur ett företagsekonomiskt perspektiv så finns det absolut ingen vinst för oss. Men att kan det vara en lat chaufför? Alltså, det finns alltid naturligtvis någon som kanske inte gjorde det den borde göra, och då måste man ju ha som chef ett samtal med den vederbörande. Det vi har börjat göra också, det är ju att man har samtal med chaufförerna när man kommer hem. Du har ett paket med dig hem, varför har du det? Vad beror det på? Och utifrån, okej, vad gör vi då för åtgärd till nästa gång? Så att den dagliga coachningen, den måste ju till och den måste fram naturligtvis. Vad säger du om det här då, Edvard? Nej, men det är ju intressant, om inte företaget ens tjänar på det själv, så är det ju verkligen en anledning att... och se till att lösa problemet. Men hur ofta har det här hänt dig, Edvard? Kan det vara en gång i månaden kanske under några år nu? Det är alltså och du får brev eller får paket nästan varje dag, eller? Ja, från någon leverantör liksom. PostNord kanske levererar var tredje eller så, för det är en 4-5 aktörer liksom. Det kan vara, det kan vara allt från Taxi Stockholm som kommer ganska ofta liksom inom stan till DHL och Deutsche Post. Men de andra aktörerna, de kommer, de ringer på och sådär. Jag ska inte säga att det går helt smärtfritt, det vore en lögn. Vi har haft problem med en del andra. Taxi Stockholm har aldrig varit något problem. Det funkar 100%. Men alltså de här stora landare från utlandet eller inom landet, det har absolut varit problem några gånger där också. Men inte lika ofta, och det har i alla fall aldrig varit de här lögntexterna, utan då är det bara att de inte dyker upp, att de blir 3 dagar försenade eller att det blir något sånt. Men typiskt för PostNord är just att de hamnar på ICA istället, fast det är betalt för att komma hem. Och det tar flera dagar extra för dig då att få de här grejerna. Ja, och sen måste jag betala taxi då om det är tungt så man inte kan bära. Det är ju inte bra det här. Nej, alltså vårt mål är ju naturligtvis att vi ska dela ut det här direkt när försändelsen kommer fram. Men är det här problem på andra ställen? Det är inte, kan inte bara vara Edvard som... Nej, alltså jag kan säga så här. Historiskt, innan vi hade öppnat upp vårt telefonnummer, för det var dolt innan, för då märkte vi att det var väldigt många som inte svarade i telefon. När vi öppnade upp numret, då fick vi betydligt bättre träff. Men vadå? Finns det ett krav på att man ska svara i en telefon? Nej, men vi vill ju försöka, om det inte är så att man har portkod och kan komma in, så vill vi ju i möjligaste mån försöka ringa då. Sen beror det också vilken tjänst du har köpt. Det finns lite olika tjänster, så att det här är också väldigt viktigt att vi tillsammans med e-handlarna faktiskt är tydliga i checkout-lösningen när man beställer. Vad är det du köper? Så vi sätter förväntningarna där. Det är jätteviktigt, för att det är inte alltid klart. Alltså när jag får, när det är ett företag som skickar det just till mig, för de behöver ha, jag behöver läsa de här pappren och signera kontraktet, eller jag behöver prova de här vinerna och skicka tillbaka feedback, då är det uppenbart att det ska hem. Men när man beställer varor är det ofta ganska, även från utlandet är det ofta ganska så här oklart om det ska hem eller till ICA. Och det är inte alltid de har en ruta för portkoden heller, och det borde ju verkligen vara, det borde inte gå att skicka iväg utan att fyllt i portkod. Om man... Så här har ju vi som leverantör tillsammans med e-handelsföretagen faktiskt ett jobb att göra, för att precis som du säger, Edvard, vi sätter ju en förväntning hos dig. Och det är klart att om inte vi kan infria den förväntningen, då blir du besviken. Och det tjänar ju vare sig vi på eller e-handel. Så att det spiller tillbaka på branschen totalt. Absolut. Så att du pekar på en jätteviktig sak som jag kommer att ta vidare nu i vårt samarbete med både e-handelskunder. Du har gjort en god gärning, Edvard. Du har gjort en god gärning. Vi ska ta, var du klar, var du nöjd? En allra sista grej, det är just att ännu viktigare än att ni klarar leveranserna är att ni är ärliga i kommunikationen, skulle jag säga. För att det man blir riktigt sur på, det är när det påstås någonting som inte är sant. Det borde verkligen in, varenda chaufför borde gå en liten kurs, endagskurs, där det handlar om att aldrig ljuga för kunden. Att det är en sån där grundläggande värdering. Bra, vi ska stanna. Ska jag lycka till. Ja, tack. Stanna kvar här, Edvard. Ska vi lyssna på Amanda Falkman som finns i Göteborg. Hon har också synpunkter på PostNord. Jag undrar när på dygnet man ska ringa er support för att få bäst hjälp. Oftast är det ganska lång väntetid. Ja, vad säger du, Mattias, om det? Ja, alltså det finns ju ett par tidpunkter på dygnet där kundservice är hårdare belastad än andra. Ja. Den ena är ju kopplat till bokningssituationer som man ska göra före ungefär 2. Där brukar det vara rätt mycket samtal som ringer. Ja. Och sen är det mot slutet av dagen. Och vad innebär det, slutet på dagen? Ja, alltså det är ju framåt 17-18 någonstans där det börjar tjockna till och folk har uppfattat att man kanske inte har fått det man skulle vilja ha eller ha frågor och så vidare. Hur många har ni som sitter på er kundtjänst? Alltså totalt så är det cirka 250 personer som hanterar ungefär cirka 12 000 samtal om dagen. Ja, 250 personer som sitter hela dagarna och svarar i telefon. Ja. Mycket. Har du ringt kundtjänst någon gång, Edvard? Det har jag nog, men jag kan inget riktigt minna. Jag tror mest jag har mejlat egentligen. Jag är inte så mycket en telefonmänniska. Nej. Utan
Mest tror jag skickat mejl. Okej. Hur lång tid får man sitta i kö och vänta? Ja, alltså vår målbild är ju naturligtvis att svara så fort det bara går. Sedan i extrema situationer så kan det ju ta tid. Men om man tittar på våra målbild internt så inom 40 sekunder för företagskunder så är tanken att svara. Det var inte, då kan jag inte klaga på det heller. Nej. Min metod ska vara riktigt ärlig. Jag har oftast bara lagt upp på min egen Twitter att nu kom det inget paket, nu är jag arg. Det är alltid någon på Postnord som läser det, men det är en lite udda väg att nå kunskap som inte alla kan använda. Det är lite utpressning, men det funkar. Det är lite utpressning. Edvard, det var trevligt att ha dig här. Tack så mycket. Det var trevligt att vara här. Lycka till, Walter. Tack. Ha det bra. Tack så bra. Tack. Allt lika trevligt. Ja. Då ska vi till, vad ska vi till? Växjö tror jag. Vi ska till och höra en röst ifrån. Alla de här rösterna ni hör, det är ju från Postnords turné runt om i landet. Beror de här bristerna på resursbrist, besparingar och effektiviseringar eller något annat? Ja, vad säger du, Mattias? Ja, det beror lite grann på vad hon åsyftar, om det är brevrelaterat eller logistikrelaterat. Tittar man på logistiksidan så är vi i en situation idag där det är högkonjunktur. Det är svårt att få tag idag, för det är en bristvara chaufförer. Det är för få ungdomar idag som faktiskt tar lastbilskörkort. Vilket gör att det emellanåt kan bli svårt att få fram och hantera den volymökning som sker. Ja. Sen så självklart emellanåt så har vi haft problematiska situationer med både sjukfrånvaro och med akut sjukdom och så vidare. Va? Så att vi måste, och det är lite som jag nämnde förut, vi söker aktivt efter folk. Och det är liksom, vi måste säkerställa att vi hela tiden har rätt bemanning för att hantera den volymen som kommer. Okej. Vi ska till Borlänge och höra med Pigge Hesselman. Han har en synpunkt på det här med posten. Och sen undrar jag varför ni höjer portot när ni inte kan hålla den servicen som man förväntar. Ja, det var en allvarstyngd man där som hade... Ja, och det jag kan glädja honom med att vi faktiskt har bland de lägsta portorna i hela Europa. Så jag menar, vad får du för 9 kronor idag? Det är inte ens en kopp kaffe. Nej. Men självklart så är det så att vi måste ju säkerställa att vi får ihop vår egen ekonomi. Och det innebär att med jämna mellanrum i takt med att breven sjunker i volym så behöver vi höja portot. För det är fortfarande liksom en lastbil som vi såg förut, den ska ju gå precis som tidigare, oaktat om det är en full bil eller halv bil. Men vad säger du till dem som tycker att portot är, att ni höjer portot och det blir för mycket, för dyrt att skicka ett brev? Ja, men jag har naturligtvis respekt för människors situation, men jag tror vi måste sätta det i kontext av alltså i större sammanhang. Att kommunicera handskrivet brev från mig till min kära mor i Haparanda för 9 kronor, det är inte speciellt kostsamt i förhållande till vad du får i övrigt. Om man skriver många brev så blir det ju... Skriver du riktigt många brev så kan du säkert bli kund till oss också. Ja, kan man bli. Stå kvar här, Mattias. Vi ska återkomma till dig. Vi ska däremot säga välkommen till nästa gäst som är professor i logistik vid Växjö universitet, Linnéuniversitet i Växjö. Och hon heter Helena Forslund. Välkommen upp här, Helena. Under en liten applåd tror jag också. Hej Helen, du får ställa dig där. Hej, välkommen. Tack. Trevligt att ha dig här. Tack, tack. Du har också forskat tillsammans med Postnord under de senaste åren här. Vi såg tidigare här vad som hände med ett brev. 18 händer. Det var en gigantisk maskineri. Rent logistiskt att hålla i ordning på det här. Hur är det möjligt liksom för att göra det? Mm. Vad är problemen? Liksom? Ja. Nej, men det handlar väl om att få ihop, att bygga system kring hårda saker som kan vara lastbilar och sorteringsmaskiner och IT-stöd. Men också mjuka saker då som kan vara människorna i systemet, kunskapen, processerna, rutinerna. Mm. Att få dem att samspela. Och sen ställer man ju höga krav på det här. Det ska vara hög service, samtidigt ska det inte kosta för mycket. Och sen ska det gärna vara hållbart också. Ja. Och så ska det inte komma för sent. Nej, visst, det ska vara hög kvalitet i det man gör. Men de har ju å andra sidan tränat i 400 år. Det är ju ett gammalt företag. Det är sant. Ja. Men jag menar att det finns en stor utmaning i att balansera allt det här med varann. Ja. Och inte nog med det, samtidigt så ändras ju verkligheten hela tiden. Mm. Det ändras på lång sikt, det ändras på kort sikt. Det är korta svängningar, det är långa svängningar och allt det här ska man hantera. Och sen såg vi ju de här 18, det räcker ju inte att bygga ett bra system.
Det måste ju vara 18 system som lirar med varann här. Kedjan är inte bättre än sin svagaste länk. Nej, det är ju ofta det är fantastiska utmaningar det handlar om. Och nu är ju, förr var ju posten, som det heter då, det var ju ett statligt monopol. Just det. Det är inte så länge. Nu finns det ju andra aktörer, konkurrensen företag. Konkurrensen är enorm och branschen pressar. Vad får det för effekter på PostNord? Nej, men jag tror att branschen som helhet har strukturella problem med att vara väldigt konkurrensutsatt och väldigt, väldigt pressad. Det tror jag är absolut en sak som man känner av. Sen tror jag också man känner av det här att efterfrågan på tjänsterna ökar ju enormt i takt med all e-handel som utvecklas. Och där tycker jag, som har ett intresse av hållbarhet också, att man ofta förleder konsumenten till att logistik är något som är gratis. Det ska du inte fundera på. Det kostar inget. Du kan köpa gratis med frakten och du kan skicka tillbaka så mycket du vill. Ja. Det tycker jag också är ett strukturellt problem som gör att konsumenten kan inte göra bra val. Jag tror inte alltid att man behöver ha grejerna på 2 timmar, men man kan. Jo, det kostar inget, så varför inte? Nej, precis. Men vad tycker du rent, vi pratar mycket om klimat och hållbarhet och så här, när de här Kina-paketen, det kommer alltså hundratusentals paket i veckan och per dag ibland. Ja. Hur är det ur klimatsynpunkt att man skickar det med flyg? Ja, det är galet tycker jag. Men jag tror att det ligger lite i det här att som sagt att konsumenten vet inte alltid vilka val de gör. För att man gör allt för att dölja det jobbiga med logistiken. Mm. Det är förödande naturligtvis. Sen behöver jag, tror inte jag att hållbarhet bara handlar om att flyga, att man tittar snävt på transportmedel. Utan det handlar om allt man gör. Och min uppfattning är ju att tekniskt sett så har man ju många av de hjälpmedel man behöver. Men det handlar väldigt mycket om beteenden och organisatoriska frågor också. Nu är det en ny lag från årsskiftet att posten behöver inte dela ut brevet nästa dag utan om man har 2 dagar på sig. Får det några effekter på klimatet tror du? Ja, men det gör det ju, för har man längre tid på sig då har man ju ökade samordningsmöjligheter. Om man inte måste ha väg varje brev för sig eller varje paket för sig då kan man ju konsolidera, samla upp och köra mer fulla lastbilar till exempel. Lite sämre service men bättre för miljön då? Absolut. Ja. Sen kan man säga så här med att längden det tar att få fram ett paket är inte alltid särskilt intressant för konsumenten. Jag tror att man eller kunden, man är mer intresserad av att man vet när det kommer. Ja. Så hellre en längre tid, men en punktlig tid, än en kort tid som är osäker. Ja, det är så. Absolut, så är det. Det är väldigt entydigt. Vet vi det eller tror vi det? Det vet vi i forskningen. Okay. Ja. Väldigt tydligt. Du, vad är PostNords stora utmaningar framöver än då? Ja, jag har pratat om flera av de sakerna innan. Att balansera här på knivsäggen mellan service och hållbarhet och kostnader. Att synka de här väldigt långa försörjningskedjorna vi pratar om. I en bransch som har lönsamhetsproblem skulle jag säga. Och sen, som nämndes också tidigare, det är ju en stor chaufförsbrist idag. Eller ska säga en brist överlag. Och det handlar om att ha kompetenta chaufförer som kan vara en del av det här mjuka maskineriet. Det är inte bara PostNords problem, det här är strukturella problem, branschproblem. Vill inte folk ha jobb som chaufförer då, eller? Jag vet inte, det man kanske uppfattar det som ett icke-attraktivt jobb. Jag har inte studerat precis det. Men det är uppenbarligen en flaskhals alltså i den här logistikkedjan. Att absolut, chaufförsbristen är enorm och det träffar jag många företag varje dag som säger att det är absolut den största flaskhalsen man har nu. Ja. Att få bra folk, inte bara, då menar jag inte bara folk som kan köra en bil från A till B, för snart gör väl bilarna det själva. Ja. Men det finns mycket här kring som bara människorna kan göra. Du, hur är det med innovationer då? Alltså hitta på nya lösningar. För jag menar, Postverket är ju inte, eller PostNord är ju inte idag som det var på 1600-talet när det var knappt vägar i landet. Att ställa om och göra nya saker och hitta på lösningar, hur bra är de på det? Jo, men vi har sett en del bra arbetsformer inom PostNord där man har ganska bra processer för det här. Men samtidigt är det ju en väldigt stor organisation det här. Och vi har tittat på ett fåtal chefer och hur man jobbar, kanske på huvudkontorsnivå. Och jag är säker på att den stora utmaningen ligger i att omsätta det här i full skala. Plus att det räcker inte att ändra en gång, som jag sa innan. Det gäller att hela tiden hänga med i både lång- och kortsiktig utveckling. Och att få det att slå igenom. Samtidigt pratade ju Mattias här om extra personal och att få det att funka i alla led är en fantastisk utmaning. Men jag tror att ett nytänk som handlar om att se nytt, inte bara i förnybara bränslen eller så, utan mycket i arbetsformer, i organisationen, vore värdefullt. Helena, vi ska gå bort och prata med Mattias lite grann. Ja. Följ med mig här. Ska du se. Du får ställa dig på bortre sidan om honom där, ska du se. Bortre sidan. Hej. Hej, hej.
Vad säger du, Mattias, om det som Helena säger här? Nej, men jag tycker det är sunt och klokt att lyfta viktiga saker som inte bara vi utan hela branschen faktiskt har utmaningar med. Ja, vad är den stora utmaningen? Vi tar om chaufförsbristen här till exempel. Ja, alltså, det är bara att konstatera. Dagens ungdomar tar ju inte körkort i den takten som vi gjorde när vi var unga. Och sen så på det ska de ju sen ta lastbilskörkort. Och på det ska det vara en yrkeskunskapsutbildning så att man har kompetens för att köra lastbil. Och det är inte ett tillräckligt attraktivt jobb idag hos dagens ungdomar. Så det är svårt att få chaufförer som kör... Ja, och vi är ju också noga med att vi ska vara hållbara. Även liksom att vi vill ha liksom, rätt förutsättningar. Det ska vara rätt kollektivavtal och såna här saker för våra chaufförer, så vi vill liksom inte heller ta någon som kommer från ett företag som inte har rätt förutsättningar. Nej. Hur mycket brev flygs idag då i Sverige? Det är fortfarande, vi har inte lyft ner alla flyg ännu, utan vi har valt att göra det här i två etapper. Vi tog ner ett antal linjer, det är det vi pratar om, man flyger exempelvis Luleå till Göteborg eller Luleå till Stockholm. Så ett antal linjer har vi tagit ner. Jag ska tippa på att kanske 40% är nedtaget, och det kommer en vända till i höst. Mm. Vi kommer att ha några enstaka flyglinjer kvar, men till största del kommer vi att ha tagit bort huvuddelen av alla flygplan här till årsskiftet. Ja. Du, jag vill fråga, när vi har en logistikexpert här, fungerar Postnord fortfarande som ett statligt verk, liksom att ni lever i den villfarelsen att det fortfarande är det? Nej. Ett monopolföretag? Nej, alltså jag har själv varit med och varit anställd i det här bolaget i 18 år och sett den transformationen som har skett genom hela bolaget. Och precis som du sa förut, vi är konkurrensutsatta i alla delar. Det finns över 30 postoperatörer som delar ut post, ofta tidningar på morgonen. På logistiksidan, alla är här. Så att, kan inte vi leverera service och kvalitet, vara pålitliga, tillgängliga, hållbara, då får vi inte affärerna. Nej. Den här äktenskapen med Danmark då, hur var den ur logistiksynpunkt, Helena? Jag har inte studerat det explicit, men jag tänker att logistik handlar mycket om att hitta synergier. Och ja, det bör ju finnas synergier när man står ihop organisationer. Jag tänker att man kan överföra kompetens och rutiner och processer, kanske tekniska lösningar, vad vet jag. Så jag tror att det kan tillföra mycket. Nej, men så är det. Vi finns ju alla fyra länderna och så fuskar vi lite ner i Tyskland också, som är en viktig hubb för att få in volymer till Norden. Mm. Och det är klart att det finns synergier och rationaler att slå ihop, att använda samma datasystem och så vidare. Mm. Absolut. Mm. Då får vi säga tack till dig där, Helena. Vad trevligt att ha dig här. Vi är mycket nöjda över att få höra dessa kloka ord ifrån dig. Från Linnéuniversitet i Växjö kommer du också. Ja. Var det lika varmt väder där idag som är här? Ja, det var kallt i morse. Då ska vi till Norrköping och då ska vi höra vad Nora Marshani Dani tycker om Postnord. Förra året har det varit mycket klagomål kring att paket aldrig kommer fram. Men nu senaste tiden när jag skickar så har det funkat jättebra. Är det något specifikt som ni har gjort som gör att det funkar bra nu? Ja, Mattias, har ni gjort någonting? Ja, vi har gör ni saker... trimmat organisationen? Ja, men och det är varje dag. Det är ju liksom ett nötande varenda dag. Ja. Varje morgon så tavelmöte. Hur gick det igår? Vad gick bra? Vad gick mindre bra? Vad förändrar vi till idag? Och sen måste man jobba systematiskt i alla delar av organisationen. Så att det är ett evighetsarbete. Vi blir aldrig färdiga. Nej, det är kanske bra det. Vi ska till Göteborg och så ska vi höra vad Stefan Norgren säger. Jag funderar på hur ni ska förbättra er image efter att paket med medel har spritts i skogen och detta kopplas ut i media. Tack. Ja. Paket hamnar i skogen, har det hänt det? Jag vet faktiskt inte om jag ska vara ärlig just den incidenten. Det är ju jättebeklagligt verkligen. Jag blir ledsen när jag hörde om det är vi som har bidragit till det här. Ja. Verkligen. Ja. Du, hur... förbättra er image då, hur gör ni det? Alltså det handlar egentligen bitvis om det jag har sagt tidigare. Vi måste leverera på det löftet vi ger och vi kan inte göra det en gång. Vi måste göra det hela tiden och nu i den situation vi är så måste vi till och med överträffa förväntningarna. Det vill säga leverera med god tid, leverera med god kvalitet, ett leende på läpparna. Mm. Du, Mattias, vi ska runda av. Vår programtid är strax slut. Jag vill bara veta, vad har du tagit med dig från den här sändningen?
Ja, men det är otroligt viktigt det är att faktiskt lyssna på våra kunder, ta till oss av den feedbacken vi får av dem och också sen omsätta det i konkret handling hemma så vi kan förbättra oss. Det var ju väldigt salva från Edvard Blom. Absolut. Marcus var ju lite mer lågmäld, men båda hade ju råkat illa ut. Ja, men så är det, och det är en besvikelse vi måste möta och vi måste förstå den, och utifrån det så måste vi också vidta åtgärder för att leverera. Vad gör du konkret för att det här med, som Edvard pratade om, att postkörare kommer fram och kanske inte ringer på dörren? Alltså det vi måste gå tillbaka, det är att se över, framförallt nu i det här området som Edvard bor i, hur rutiner och processer ut, efterlevnad, och se, behöver vi sätta in extra åtgärder, manuell uppföljning eller något annat för att säkerställa det här. Det viktigaste, och det är min uppmaning, har man problem, då ska man ju ta kontakt med oss så att vi kan få koll på det. För det som jag brukar säga generellt, om inte du säger till mig att jag har gjort något dumt så kan jag inte förändra och förbättra mig. Nej. Du, de som klagar på er nu då och tycker att det är dålig service, kan de vänta sig en förbättring ganska snart? De kommer att kunna förvänta sig att vi kommer att göra allt varenda dag för att leverera det löfte vi ger till dem. Mm. Tack så mycket, Mattias. Tack ska du ha. Det här. Stå kvar där. Jag ska vända mig här till publiken och säga det att detta var vår första sändning härifrån centralen. Och vi är tillbaka om bara en timme och 10 minuter. Klockan 12, då är det Heta stolen. Och då tar ingen mindre än vdn själv, Håkan Eriksson, högsta hönset, tar plats i stolen. Vad har han att säga om Kina-paketen, sena brev, trasiga paket och servicen på landsbygden? Det är några frågor som folk som finns här på centralen, alla ni som står här runt omkring, kan ställa frågor till Håkan Eriksson. Klockan 12 är vi alltså tillbaka härifrån. Tack så mycket.